Den här helgen är ju midsommarhelg. En helg som vi ser fram emot långa mörka vinterdagar. Och nu är vi där. Och texterna för den här helgen, för midsommardagen, är ju skapelsen. Och nu står vi mitt ute i skapelsen i Guds fantastiska natur och bara njuter av sommaren. Och jag tänkte på en, det berättas om en kollega som alltid var beredd att kunna ha ett bibelstudie under vilket ämne som helst. Så att han utmanade församlingen och de skrev bara på predikstolen ämnet han skulle tala om. Och så gjorde han det rakt av. Men ungdomarna var lite kluriga, så en dag så detta tillfälle så hade de bara lagt ett blankt papper. Ett helt blankt papper. Och så skulle de se, nu kan han väl ändå inte. Och han såg det här blanka pappret och genast så predikade han. I begynnelsen skapade Gud himmel och jord och jorden var öde och tom. Och så kom det ett bibelstudie om Guds fantastiska skapelse. Det är den vi står i just nu. Och jag tänker att så är det. Vi sjunger ju till exempel de här dagarna. En vänlig grönskas rika dräkt har smyckat dal och ängar. Nu smeker vindens ljumma fläkt i fagra örters ängar. Jorden var öd och tom. Guds ande svävade över vattnet. Det var mörkt, det var kallt. Tänk att när Gud gör någonting så fylls det av liv. När Gud gör någonting så blir det färg och det blir must. Jag tänker även på undret när Jesus förvandlade vatten till vin. Friskt vatten är ju suveränt, men det är färglöst och det är liksom inte den här musten. Jesus förvandlar, Gud skapar till färg, till must, till smak, till glädje. Och det är väl det vi sjunger om. Psalm 201 då, en vänlig grönskas rika dräkt. Den andas tacksamhet, den andas förundran och den andas förtröstan till Gud som har skapat oss. Och jag tänker inte minst på vers 2 där vi sjunger, men du och Gud som gör vår jord så skön i sommans stunder, giv att jag aktar främst ditt ord och dina nådes under. Den Gud som har skapat, han är inte bara långt borta, han är nära, han är här. Och han vill möta oss med sin nåd. Han vill låta det liksom blomma också i vårt inre. Och i dagar som dessa så går det inte att låta bli utan att tanken når där fram till psalm 8. Där det står också så här att när jag ser din himmel, dina fingrars verk, månen och stjärnorna som du berätt. Vad är då en människa att du tänker på henne eller en människoson? Att du låter dig vårda om honom. Ja, Gud är stor. Han finns där i det höga. Han finns i det stora. Men han är också så stor så han kan finnas rakt in i varje människas hjärta. Varje människa som väljer att komma till honom. Varje människa som väljer att sätta sin lit till honom vill han komma till. Och den är Gud som vi får komma till i tider som dessa. Och sjunger vi den sista versen i psalmen, en vänlig grönskas rika dräkt, så är det klart att då tänker vi också på vårt liv som har sin blomstring i ungdomen och där vi sen kanske åldras och det, ja, vi kläs av. Då sjunger vi den här versen, då må förblekna sommarns glans och vissna allt fåfängligt. Min vän är min och jag är hans, vårt band är oförgängligt. Ja, den relation som vi bygger, den är oförgänglig. I paradis han huld och vis, mig sist ska omplantera, där inget vissnar mera. Ja, det är min förtröstan, det är min förhoppning, det är min tro att en dag, även om livet bleknar, så får jag leva för evigt med honom. Låt oss tacka och be. Tack gode Gud för att vi får stå här i denna fantastiska naturen, i denna fantastiska blomstring som du låter oss omges av nu, Herre. Tack för att vi får förundras, vi får bara glädjas och tacka dig för allt det vackra du ger oss. Men tack också att i mitt liv, i allt som brister, så får jag komma till dig och veta att du bär också när allt
förbleknar, också när mitt liv förbleknar, så får jag till sist omplanteras av dig. Så det tackar vi dig för, Herre. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.